Hejsan! Wordpress, Wordpress, Wordpress är på tapeten och vi fortsätter att prata, höra, häpna. Wordpress. Så. I Wordpress så finns det ju en kärna har vi sagt tidigare. Men vad är den här kärnan för någonting? Det kan ju vara bra att veta. När du laddar hem Wordpress. Då får du en del filer. En hel del filer till och med. Och det är mer eller mindre det som är WordPress-kärnan. Det är de filerna som du fick när du laddade hem Wordpress. Enda gången som de här kärnfilerna ändras är när du uppdaterar Wordpress och när du kör en update på Wordpress så är det de filerna som du laddade hem så att säga som kommer att uppdateras. Det är de som innehåller riktiga Wordpress. Det är de som är kärnfilerna i Wordpress. Och det är de filerna som du helt sonika uppdaterar när du uppdaterar Wordpress. Någonstans så finns det någon programmerare som har hittat på att det där var inte speciellt bra gjort och i sådana fall så kommer det en uppdatering. Och då är det de filerna som du laddade hem som kommer att uppdateras. Saker och ting som inte uppdateras när du uppdaterar Wordpress är följande. De plugins som du har, det ligger ju i WP Content-katalogen så det rör vi inte. Teman som du använder dig av, de rör vi inte heller databasinställningarna som du har i din wp-config.php, Den filen uppdateras inte. Och alla htaccess filer som du har, de uppdateras heller inte. Det vore ju jätteknepigt om htaccess filerna uppdaterades bara för att du uppdaterade Wordpress. Då hade ju permalänkstrukturen flugit genom rutan verkligen. Så alla filer som du laddade hem när du laddade hem Wordpress, de filerna kallar vi helt sonika för kärnan i Wordpress. Och när du uppdaterar Wordpress så är det bara kärnfilerna du uppdaterar. Så teman och plugins och htaccess filer och sånt där, de uppdateras alltså inte när du kör en update på Wordpress. Och uh, update på Wordpress det kör du så fort det har kommit en uppdatering. Ha inte gamla Wordpress-installationer. För då kommer saker och ting att börja lukta illa efter en liten stund. Så vad är det då som finns i den här kärnan? Vad är det som vi hittar i Wordpress-kärnan? Om vi tittar på filerna som ligger där så finns det ju framförallt en hel drös med POP-filer. Mycket beroende på att POP är språket man använder sig av för att göra Wordpress. Så en drös POP-filer kommer vi att hitta i Wordpress installationen. Det finns även naturligtvis en hel del annat som följer med i Wordpress installationen. Saker som vi som webbutvecklare känns ganska hemma med faktiskt. Stilmallar naturligtvis, jättemycket olika stilmallar. En liten skottkärra med JavaScript hänger såklart med. Eh, XML-filer enstaka HTML-filer, lite bilder och sådana saker följer med också. Men framförallt är det naturligtvis en hel stor skottkärra, skulle nästan säga ett litet flyttlas med POP-filer som vi får med när vi installerar Wordpress. De här filerna som vi laddar hem, de här Wordpress-filerna, man kan ju faktiskt fundera på vad används de där till? Det är de som utgör Wordpress helt enkelt. Det du gör när du gör ett tema exempelvis då kan man ju lätt tänka sig att man har gjort hela sajten själv liksom. Och ja, det man ser på skärm det har man ju till viss del faktiskt gjort. Men det finns ju jättemycket bakom ytan. Ni vet den här sidan för att skriva en ny post. Ni vet det där formuläret man får där. Alla sådana saker ligger i Wordpress-kärnan när du vill byta tema, funktionaliteten för att kunna göra det där. Alla de sakerna finns i Wordpress-kärnan. Så Wordpress är allt som finns när du är inne exempelvis i WP Admin eller när du är inloggad på en sida. Det är då som du använder det som utgör Wordpress så att säga. Hela hanteringen av poster och pages och teman och filter och alla de sakerna, det är ju de som ligger i Wordpress-kärnan helt enkelt. Så det är rätt mycket grejer faktiskt som, som du får med när du installerar Wordpress. och det är det som utgör själva kärnan i Wordpress. Tänkte vi skulle ta och kika lite grann på några olika filer som vi får med när vi installerar Wordpress. och Bara eh, några stycken, det finns ju tusentals POP-filer som vi kan tänkas titta på men eh, några få utav de här tänkte vi kan ta och slänga ett eh, kortare öga på helt enkelt. Vi tutade vidare och börjar att kika på en fil som heter wp-login.php wp-login.php är en php fil Den finns med i Wordpress installationen. Om ni tittar under katalogen, För efter det här, under katalogen WP Admin borde det finnas en fil som heter wp-login.php. Det är ju en vanlig php fil Den kan man öppna i en vanlig texteditor och om vi tittar i den texteditoren hur den filen ser ut så ser vi först längst upp en liten kommentar som ser ut ungefär så här. Det står Wordpress user page Handles authentication registration resetting passwords, forgot passwords and other user handling. Så i wp-login.php så får vi då en förklaring längst upp vad den här filen gör och det här är ett genomgående tema för alla filer som finns i Wordpress alla filer i Wordpress får vi reda på vad filen gör för något. Och Det står längst upp i filen. Vi tar och kikar på en annan fil. Det finns en annan fil och om vi tittar i den där filen den är funktionsheader helt enkelt. Och om vi tittar i den här funktionsheadern, det vill säga den delen som är ovanför varje funktion. Om vi kikar i den här VP-login-filen. Om vi tittar den så ser vi att det finns massa funktioner i den här filen. Och exempelvis så kan vi titta på en funktionsheader till login header. Och vi ser att det finns en funktion där nere i svart text som heter login header. Och den vill ha en title, den vill ha en message och den vill ha ett eventuellt VP error som input. Så det intressanta här är det som finns ovanför det här. Texten output the login, head login page header visar på vad den här filen, vad den här funktionen gör för något. Därefter så står det snabla param. Det betyder att den här funktionen får in parametrar. Eller indata vad vi nu vill kalla det. Inparametern är en sträng som är title. Vi ser här i dokumentationen i funktionssedden att den är optional. Jag måste inte. Jag kan ha med den. Jag måste inte ha med den. Och Den här title är en optional parameter och har en liten förklaring. Wordpress login page title to display in title. Så på det sättet så får jag en liten förklaring till vad just den där parametern gör. Om jag vill ändra någonting så skulle jag kunna skriva något annat än login till exempel här i rutan. Om jag undrar vad om jag undrar vad exempelvis WP error är för någonting så kan jag då se här att ja, den här använder sig av det felmeddelandet som jag vill skicka till den här funktionen. Så varje funktion i Wordpress har en sån här funktionsheader som kort förklarar vad funktionen gör för någonting. Och det där är ju naturligtvis ytterst praktiskt. Det precis på det sättet som vi skriver kod helt enkelt. Varje funktion har en liten funktionsheder som förklarar vad funktionen gör och varje fil har en liten filheder som förklarar vad filen i sig gör. Tänkte vi skulle ta och kika på ett eh, litet exempel till. En funktion som heter isSuperAdmin. Eh, vän av ordning tycker ju att det här är ett jättebra namn. Vad borde den här funktionen göra? Ja, kanske kolla om man är en siteadmin eller inte. Vi kikar. Vi ser att eh, längst upp i eh, funktionsheaden så står det Determine if user is a site admin. Ja, det där var ju tämligen enkelt. Så om jag undrar om en viss user är en siteadmin admin eller inte så kan jag använda den här funktionen. Det jag ville komma till är det som står under där, Sins. Här har jag en liten kommentar som säger att den här funktionen har funnits sedan version 3.0.0 utav Wordpress. Så när funktionen 3.0.0 utav Wordpress släpptes fanns även den här funktionen med. Den här funktionen fanns inte förut, det kan jag också se utav den här headen. Och jag ser att indata till den här ska vara ett user-id som är optional. Och det ska vara id som den här användaren har. Om man inte har skrivit något id så defaultar den till den användar-id som är inloggad för tillfället. Den här kommer att returnera true eller false beroende på om man är en site admin eller inte. Så här har vi ett litet exempel alltså på hur en funktionsheder kan tänkas se ut och vi fick in ordet SINS här. Det står i alla funktioner i Wordpress när funktionen tillkom om det skulle vara så att, att den informationen är relevant. Så vi kommer att kika på lite mer exempel på sen om andra saker som kan finnas i den här funktionsheaden men vi nöjer oss där än så länge. jag berättar när någonting tillkom i Wordpress. Så där det var lite saker som finns i Wordpress det och uh, ses i nästa del. Tack så mig.